Hallå, Angelica här. Idag så är det onsdag den 1 februari 2012. Och jag har varit i Stockholm på Stockholms Fashion Week. Och jag har varit på Mercedes-Benz Pavilion och kollat på H&M Design Awards. Och i alla fall, för det var den som har vunnit det priset som hade en modevisning. Jättespännande, det var jättekul att vara där. Mycket folk och sånt, en del folk man känner igen. Och snygga kläder, jag gillar dem. Sen i alla fall så var det en sväng på stan i Stockholm. Först ta lite kort och sånt där, jag tog det innan också. Och så käkade på McDonalds innan lite grann, så att man har någonting i alla fall. Tog bussen till Stockholm. Och sen så kollade på modevisningen. Och sen gå till NK och tänkte käka, men då hade de bara fisksoppa eller något skit. Och sen så var det istället ett kinesiskt ställe som jag aldrig har sett förut i Stockholm. Och det var jättegott, så käkade lunchbuffé så att, och det var jättegott. Och sen var det tillbaka, köpte en tröja bara och eller en tröja och en kofta. Och sen tillbaka till bussen. Köpa två läsk. Det var jättegott. I alla fall. Och sen bussen tillbaka. Körde en omväg förbi Solna. Man bara, är vi på väg åt rätt håll nu? I alla fall. Men så det har det varit. Och det jag har på mig idag är en spetströja. Med en topp under. Jättesnygg. Har en krämfärgad också. Hej så länge.